Yes, nu har vi äntligen landat här i Hofors. Hur känner vi? Vi har väntat. Nej, vi känner inte. Vi känner inte. Så. Stay tuned for the end result. If that's okay. Hur blev det? Han är bara det här var ju sängen. Jag med min sängplats utom att jag ville sova på bordet som förra året, men jag summerar dagen som bra. Här. Jag känner det kom så här. Nej. Nej, det blev inte roligt. Jag körde en bit hit. Det var kul. Storytime om dina fiskskor. Mina fisktofflor från Thailand som jag fick för några år sedan. Som är riktigt coola. Det låter som att det är skifall ute. Det är från Kanada. Syntolkning. Det såg jättekonstigt. Första dagen. Ja, taggad. Hur ska det gå? Det ska gå bra. Nej, det kommer gå jättedå här. Jag har inte tränat på 8 veckor. Shit alltså. Jag tror att vi skulle äta lunch nu, men det ska inte. Jag vet inte att vi har för matsedel, så jag får väl svälta liksom. Frukosten är jättekass. Jag ska göra egen gröt. Jag får ta med mig stormkök helt ärligt. Jag skulle fixa ett stormkök. Kaffe. Kaffe behöver jag inte. Missade när vi strödde på knarket. Jag tror att det är en vanlig macka va? Det är knark i den. Till slut så. Drugs. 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 Ja, hur ska vi kunna göra sitt förrätter? Jag kommer inte ner längre. Jag vet inte som du, men snur. Såhär. Jag kommer inte ihåg mina program. Varför hattar du? För att jag har gett dem mina 54 mina skridskor i efterblivna. Vad snabbt jag. Nu tog du ju alla köttbitar. Men ta lite lök då. Ja, bara lök upp dem. Lägg av, jag ville ha dem. Tyckte på tillbaka. Drama i Hofors. Drama i familjen Bergström. Vi tycker att det här är husvagn. Det är jag och Alicia mot... Här är en husvagn. Tove filmar Jesus. Filmar Jesus. Alltså, vi kan ha det. Jesus är kyrkan. Jesus, Mary and Joseph. Mm-hmm. Oh Jesus. Jag ska ta en bild på smöret. För det här är så här. Det var kul. Tänk det var kul att lägga ut en bild på Instagram liksom. Första bilden är den. Vänta. Cliffhanger. Andra bilden är den här. Andra bilden. Det är Amanda och jag. Andra och sen focaccian. Ciao Bella. Oh, ciao, var jättebra. Ciao, ciao. Jag har gjort den. Hej. Ja. Nej, jag kommer, ja. Nej. Jag har hört det för mycket. Men jag kommer svettas som fötterna och så kommer liksom min banga på att bara ta den här och så här. Liksom, tejpen kommer att lösas upp. Nej, servetten kommer bli... Nej, visst! Drippen är så krispig. Du borde dippa den i sås. Gang gang shit alltså, wow. Gang. Och gang så här, jag springer här. Hoppas. Sluta, jag fick precis manuellt flytta tillbaka min stol. Oj, just det. Så här. Den snabbratar. Det är alltid lys. En, två gånger. Hallå, nu ska vi prata lys i fris när hon skulle be om mat. Hon bara, kan jag få en låda? Kan jag få en låda? Kan jag få en låda med mat? Ja, det är rådgröna. Fast vi är lite bättre, vi är liksom lite så här Himalayan salt. Det är rosa. Inte rock salt. Nej, rock salt är lite B jämfört med hemmasaltet. Hemmasaltet, ja. Det fastnar lite dock. Ja. Ett, två, tre. Hej. Oh.
Vad långsamt det går, man tänker inte att det är så långsamt. Det är lagt. Men då får du dra mig. Det blir jättejobbigt. Gå fram så vi går snabbt så kommer kapp. Stanna inte. Det går inte snabbare än så här. Det går med tant Sofia då. Får du lyfta? Man drar. Ner. Det här uppe var inte jättegott så ska inte jag. Ägg, kokt ägg, macka och så sån här. Perfekt. Mm, det är gott. Nej, min är goda. Ja, det här ser ju inte jättefint ut kanske, men ägg är mitt goda. Det är skala. Jag tycker det här är fett. Du kan ju såhär rulla det typ såhär. Oj, det bara pissar ut vatten nu. Vad nice. Mm. Det måste sluta. Så måste man smaksätta lite. Mm. Det är för lite socker. Jag slapped the ass, you know. Om man mår dåligt ska man äta A-fil med socker och fiskbullar med ris. Fiskbullar är så gott! Jag vet! Ja. Hörrni, ni säger bara äckliga saker. Fast fiskbullar är jättegott. Fast var någon gång jag testade laxbullar. Laxbullar! Skolans laxbullar! Vad gentle. Du måste slå lite hårdare, du får smäka det ass lite hårdare. Åh, får jag smaka? Tar maten jag inte får. Men tar du den mink? Pajas. Jag bara, jag rapade precis och du bara, alltså man känner bara lukten från rapade när man precis ätit typ gårdagens tikkamata. Jag bara. Det där är inte kaffe, det är mjölk. Det är mjölk med socker och så här en... Nej, alltså, jag har kaffe här. Ser kaffen ut som te, så är det, då är det mjölk. Då är det mjölk ja. Med socker. Hej vloggen! Hej, nu tog jag med vloggen. Här är Tove. Här är Tove. Tove bakom kameran. The creator! Nu ska vi till Ica. Med bilen. Toves för att jag träningsverkar alla kroppsdelar som går att träningsverka. Ska jag berätta? Ska jag berätta? God morgon, jag är nyvaken. Klockan 4, hello. Fan har is. När som helst. När som helst! När som helst, det är dags att gå. Amanda är spårlös försvunnen. Och jag är alldeles för nyvaken. Tack för mig, jag loggar ut nu. Nu kommer ju spruta överallt när det vattnar. Titta på min mat. Oj, det gick jättefrankt. Okej, det fanns inte som så låg där. Push it out. Oh my god, jag grimmar. It's orange, I wanna take this one. Oj, det lät inte så. Nu faller inte. Nej, det gör inte. Det menar att du klarar det. Okej då. Och så lämnar ni en skvätt med mer. Det är jag behöver lite. Nu tycker jag nu. Åh, för jag pratar lite. Alex, vad har du här? Du måste filma här, jag måste se. Liksom. Här har vi äggula. Mm. Sen har vi kanel. Vi har lite socker. Äggskal, lite skinka. Nej, jag menar Farmlight, lite... Men Lisa, jag tyckte det var gott. I do not know how it got to this point, but here we are. And, jag kan inte riktigt sluta. Now the future will forever be thankful for this amazing creature. I will put it in fridge, yes?
Yes. Put it in fridge and then eat tomorrow. Kanske i ugnen och yes, så blir oven. Yes. Kaka. Ska vi göra 3, 2, 1, kör. From the top, make it just. This is what I should try. Det är jättetönt. Jag har fått en ångest. Wow, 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 wow. Jag ska det göra. Va? Så här hoppar man. Oh! Shit, alltså. Nu ska denna lilla muppen lämna oss här. Det känns tråkigt. Vill du ha en flinga? En flinga? Ja. Var det en flinga? Ja. Det var en stor flinga. Okej, ska vi göra en mathall eller? Ja. Vi har koncentrerad limonadsaft. Här har jag ätit 250 gram vindruvor. Och till fjällsfika specialflingor. Men okej. Och så här har vi Fanta's Sugar Edition. Sugar Edition?